WeHunt har som enda jaktapp ett inbyggt stöd för direkt nedladdning av Lantmäteriets fastighetskarta. Välj vilka rutor du önskar ladda ner lokalt i din enhet. Det enda du behöver göra för att se samma karta i en annan enhet är att logga in och hämta dina tidigare köp. Det ska vara enkelt, helt enkelt. Skapa ett jaktområde med områdesgränser. Markera torn och pass och dela området med dina jaktkamrater. Informationen synkroniseras varje gång du startar appen. En jaktkarta med gemensam administration gör arbetet både roligare och enklare. Under jakt med WeHunt så visas samtliga skyttar, drev och hundar med en orange symbol. Positionen uppdateras var 30:e sekund och när du närmar dig pass byter vi symbol och stänger av din GPS, som på pass inte behöver vara påslagen. Samtliga deltagare ser tydligt på kartan att du är rätt placerad. En säkerhet för både dig och dina jaktkamrater.